Matematik grundvux delkurs 3 sidan 90. 162a. 25 delat med 5 plus 5. Jag börjar här. 25 delat med 5 lika med 5. Sedan plus 5 lika med 10. Svaret blir 10. B. 25 delat med 5 plus 5. Först och främst gör jag plus inom parentes. Så det blir 25 delat på 5 plus 5 lika med 10. Sedan 25 delat med 10, 2,5. Svaret 2,5. C. 12 gånger 2 blir 24 plus 35 delat med 7 lika med 5. Sedan 24 plus 5 lika med 29. Svaret är 29. 16 minus 7 inom parentes. Svaret är 9 här. Gånger 3 plus 6 inom parentes. Svaret är 9 igen. 9 gånger 9 är 81. Så det blir 81. Svar 81. 163. Vilket av uttrycken i rutan är ett tal som är? Måste titta här i rutan. Så här. Och kombinera med de här. 5 mindre än y. Wata pens kam tirle y. Wata y gauratra. Pens kam tirle y awaya. Y kam pens. Y minus 5. B. En femtedel av y. Jäkla penzi y. Awa en femtedel av y. Awa B. C. 5 gånger så stort som y. Penzar gauratrela y. Penzar gauratrela y. 164. Beräkna värdet av uttrycket. Det här är uttrycket jag måste skriva igen. 5x minus 7y. Och sedan ersätta x med 5. Och att ta bort x. Penzi dane ledziati. Ta bort y. 3 dane ledziati. Ersätta. 5 gånger 5. Eftersom x är 5. Minus 7 gånger 3. Eftersom y är 3. Räkna. 5 gånger 5, 25. Minus 7 gånger 3, 21. 25 minus 21, 4. Svar 4. Värdet av uttrycket är 4. B. Y lika med 5 och x lika med 3. Så 5 gånger x är 3. Istället för x skriver jag 3. Minus 7 gånger 5. Istället för y skriver jag 5. 5 gånger 3, 15. Minus 7 gånger 5, 35. Svaret blir minus 5 minus 5, 0. 3 minus 1, 2. Minus 20. 165. A. Jakob fyller x år idag. Teckna ett uttryck för hur många månader han fyller. Jag vet att 1 år lika med 12 månader. Eftersom han är x år betyder
att han är 12 gånger x månader. Så svaret är 12x månader. B. Michelle är y år och z månader. Teckna ett uttryck för hur många månader Michelle är. Y år, att y gånger 12 eller 12y, samma sak. Så 12y plus z månader. Uttrycket är det här. Svaret är 12y plus z månader. 166. Vilket tal saknas i talföljden? A. 7. 11 betyder plus 4. 11, 15, igen plus 4. 15 plus 4, det blir 19. Så jag behöver skriva 19 här istället. För det här skriver jag 19. Eftersom 19 plus 4, det blir 23. 23 plus 4, 27. 27 plus 4 hela tiden plus 4. B. 12, 9 blir minus 3. 9, 6 minus 3. 6, 3 minus 3. 3, 0 minus 3. 0 minus 3. Svaret här blir minus 3. Minus 3, minus 3, minus 6. Hela tiden minus 3. Så svar här minus 3. 167. I en talföljd beräknas talen med uttrycket 4n plus 1. En är 1, 2 och så vidare. Betyder 1, 2, 3, 4. Vilka är de 3 första talen? Så jag skriver uttrycket igen, 4n plus 1. När n lika med 1, då blir det 4 gånger 1 plus 1. Jag ersätter n med 1. Skriver 4 gånger 1 plus 1. 4 gånger 1 plus 1. Och sen räknar jag. 4 gånger 1 lika med 4 plus 1 lika med 5. Första talet är 5. Andra talet, jag tar samma 4, 1 plus 1. Jag ersätter 1 med 2. 4 gånger 2 plus 1. 4 gånger 2, 8 plus 1, 9. Andra talet är 9. Tredje talet, jag skriver igen 4n plus 1. Jag ersätter 1 med 3. Först med 1, sen med 2, sen med 3. Då blir det 4 gånger 3 plus 1. 12 plus 1, 13. Tredje talet är 13. Nu vet jag varje gång 4 mer. 4 mer. Fjärde talet är 13 plus 4, 17. Jag behöver inte räkna hela tiden. Nu vet jag varje gång talet blir större med 4.
Det här är tal nummer 1, tal nummer 2, tal nummer 3, tal nummer 4 och så vidare. 168. Teckna ett uttryck för vad det kostar att köpa x äpplen, y päron. Y päron, uttrycket är x plus y. 169. Lös ekvationerna. A. 6x plus 5 lika med 59. Jag har plus 5 här. Jag vill inte ha plus 5 bredvid x. Så jag tar bort det. Minus 5 här. Minus 5 här. Plus 5 minus 5 0. På vänster sida bara 6x. Höger sida 54. Delar båda med 6. X lika med 9. Svar 9. B. 7 lika med y delar med 3 minus 2. Jag vill inte ha minus 2 bredvid y. Plus 2 här, plus 2 här. Höger sida minus 2 plus 2 0. Bara y delar på 3. Vänster sida 7 plus 2 lika med 9. Nu multiplicerar jag båda med 3. Här och här. Vänster 3 gånger 9, 27. Höger 3 delar med 3, 1. Y kvar. Svar y lika med 27. C. 17 plus 3 z lika med 5 plus 15 z. Jag tittar på mina z. Jag har z på vänster, z på höger sida. Vilken z är mindre? Det här är mindre. Därför tar jag bort det här. Minus 3z. Minus 3z. Vänster led blev 0 här. Bara 17 kvar. Höger 5 kvar. Plus 15 minus 3 lika med plus 12 z. Nu vill jag inte ha plus 5 bredvid z. Det här plus 5 måste jag ta bort. Då skriver jag minus 5 här. Minus 5 på vänster. Vänster 17 minus 5 lika med 12. Höger plus 5 minus 5 0. Bara 12 z kvar. Nu delar jag båda med 12. Tolv med 12, 1. Z lika med 12 med 12, 1. Z lika med 1. Svar z lika med 1. D. 4x minus 11 lika med 25 minus 2x. Jag har x på båda vänster sida och höger sida. Minus 2 är mindre än 4. Därför tar jag bort minus 2x. Betyder jag lägger till 2x. Här och här. 4x plus 2x blir 6x. Minus 11. Minus 11. 25. 25.
Minus 2 plus 2x, 0. Minus 11 tar jag bort här. Lägger plus 11 här. Plus 11 här. Minus 11 plus 11, 0. 6x är kvar. 25 plus 11 lika med 36. Nu delar jag allt, båda vänster och höger, med 6. 6 delar med 6, 1. X lika med 6. Här är svaret. En soldat i romerska armén bar på vapen och rustning som vägde 50 kilogram. Hur mycket vägde spjuten per styck? Teckna ekvation och lös den. Jag behöver titta här och hämta information härifrån. En fullt utrustad soldat i romerska armén bar på 2 spjut. Ett svärd som vägde 1 kilo och 43 kilogram rustning. Jag behöver hela den här informationen för att lösa uppgift 171. Jag skriver درباره چیه او پرسیاره درباره اوه سولدات واتا سرباز کاتی خوی سربازا رومکان لکاتی شر و جنگ دو دانا سپیوتیان هەڵدەگرت واتە ڕم و 1 دانا شمشێر. شمشێرەکە 1 کیلۆ بوو، هەروەها 43 کیلۆی دیکەشیان هەڵدەگرت کەوا قەلغان و ئەو کەرەستانە بوو کە لە شەڕی بەکاریان دەهێنا. من دەبی ئێکڤەشونێکی بنووسم بزانم هەر یەکە لەو ڕمانە چەند کیلۆیە. کاتە دەنووسم چونکە 2 ڕمە 2x پلوس 1 چونکە 1 دانە شمشێرە پلوس 43 چونکە 43 کیلۆی دیشان هەبوو بە هەمووی 50 کیلۆیە. ئەوجا ئێستا ئەو ئێکڤەشونەیشی کار دەکەم. Jag plussar ihop de här 2 först. Jag skriver 2x igen. 1 och 43 blir 44. 50 här. Minus 44 här. Minus 44 här. Plus 44 minus 44, 0. 2x lika med 10 minus 4, 6. 4 minus 4, 0. Delar båda med 2. X lika med 3 kilogram. Svar: varje spjut väger 3 kilogram. Legionerna var uppdelade i så kallade centurier. Längst fram i legionen gick 800 elitsoldater. Bakom dem gick 54 centurior med ett antal soldater i varje. Hur många soldater ingick i en centuria? Teckna en ekvation och lös den. För att teckna en sådan ekvation
behöver jag informationen här. Att soldaterna ingick i legioner. I en legion fanns det 5120 soldater. واتە سەربازەکان کرابوونە بەش کرابوونە تیپ و هەر تیپەی دیسان کرابووە چەند ڕیزەک کە لە لای خۆمان هەندێک جار پێیان دەڵێن کەتیبە و ئەو جۆرە فەوج و ئەو جۆرە وشانە. کاتە هەمویان 5120 بووینە. بزانین لێرە نووسرایە تیپەکان لە 800 سەرباز پێک هاتبوون کە لە پێشەوە دەڕۆیشتن، ئەوانی دیکەش 54 کەتیبە بوو. لە هەر کەتیبەی هەندێک سڵدات هەیە کە نازانین چەندە. لێرە سەربازەکان نازانین چەندە، بەڵام دەبی ببینمەوە چەند سەرباز هەیە لە هەر کەتیبەی. کاتە چونکە نازانم چەندە دەنووسم 54 gånger x plus 800 lika med هەمویان بەیەکەوە 5120 و ekvationەکەی شیکار دەکەم. Jag har tecknat ekvationen nu löser jag den. Minus 800 plus 800 minus 800 0. 54x är kvar. 0 minus 0 0. 2 minus 0 2. 11 minus 8 3 och 4 här. Jag delar båda med 54. X lika med, använder miniräknare. Svaret är 80 soldater. Svar X lika med 80 soldater. هشتا سرباز. کاتێکی خۆش.